Direkt. Alltså man blir ju helt bara, det förstår jag så här fotbollsföräldrar känner sig. Nu är vi ute på fjälltur. Vi ska bara gå en liten bit upp. Det är ingen jättesträcka. Så kommer vi upp och så ska vi fiska efter en liten bäck, har vi tänkt. Jag hoppas det här går bra. Det är tungt att ha Tedor på ryggen. Det blev ganska varmt fort. Det är lite stigning hela tiden. Det är ingen gassande sol, men det är väldigt fint väder. Jag kanske måste ta med tröjan också. Om en stund. Vi hittar hjortronkartar överallt. De är... Det är mycket här. Här är någon som ser väl ganska färdiga ut. Vi plockar dem. Vi är lite tidig. Det mesta är bara kartar, men... Det är kartar. Ja, det är det som inte är färdigt. Men några har blivit mogen. Någon. Kolla. Vänta. Härligt, vill du ha den? Välkommen. Det är bara jag som äter. Bobbe. Vattenpaus. Smakar sött. Det är gott. Det smakar så här. Ploj bara, nä. Det var en god tur att det fanns en bro. Ja. Oj. Vad hittar du? Kantareller. Oj. Wow, kolla. Wow. Oj. Men ska vi plocka? Vi kan plocka sen när vi ska ner. Oj. Är lite små eller? Jo, det är gott som den där. Vi ska plocka till farmor. Farmor kan göra kantarellpaj. Kantarellsås. Sås. Gick det bra Sebastian? Gick det bra att gå? Jo. Nu nöjer vi oss. Vi stannar här. Fiskar lite här och vi går ingen längre nu. Det blir bra. Sitta och vila lite grann. Jag dricka. Ja, vill du ha med dricka? Där, Theodors dricka. Fika lite grann. Sen fiskar vi lite. Ja. Om man går längre upp efter bäcken här, då blir det lugnare vatten och djupare. Egentligen är det bättre att fiska där, men vi orkar inte gå dit. Det får bli när Theodor har blivit lite större och går själv. Så vi provar att fiska här. Finns det fisk här så är de små. Men jag har fått fisk här för jättelänge sedan. Ja, där är han. Dra upp han då. Nej! Ja, prova igen. Dra. Hårt. Upp på land. Kasta hit den. Hit. En liten öring fick du. Jätteliten. Ja, så här små är de. Men det finns jättemycket. Du fick en. De har nappat jättemycket, men nu fick du upp en. Härligt! Ska jag prova lite grann? Mm.
Fisk, nej! Åh, jag tappar den. Nu! Nej! Nu fick vi upp den. Hur kör den? På land. Alltså, den nappar hela tiden. Men eftersom att de är så små så fastnar de nästan inte på kroken. Nu fick vi upp den. En till. Jag tar den. Nej, den släppte. Ta den då. En till. Har du två där? Ska du filma mig då? En till. Jag tappade! Oj! Wow! Alltså, jag fick tre stycken direkt efter varann. Och så drog jag bara upp dem på land och så lossnade de. Då kunde jag kasta ut kroken igen. Och jag drog upp tre stycken direkt. Men jag tror du stod bara och filmade en dig själv. Upp på land. Sådär. Nej, upp på land hit. Så, härligt. Härligt, Sebbe. Härligt. Upp på land. Fort. Ja, titta, en till. Bra, upp på land. Oh, wow! Upp på land och hit med spöet. Alltså man blir ju helt bara, det förstår jag så här fotbollsföräldrar känner sig. Nu har fått två fiskar på 4 minuter här. Upp på land. Wow, nej! Nej! Upp på land. Inte dit. Nej, du ska upp på land. Hej, Peder. Är du ute och går, va? Ja. Det där var inte lite fisk då. Det är jättemånga fiskar. Det nappar hela tiden här. Det är skitkul fiske, eller hur? Mm. Vi skulle typ kunna ha gjort en video bara på fiska här. Ja. Men det är isiga inte, så det här blir en hel video hela den här resan. Ja. Mm. Men nu ska vi börja gå ner. Klockan är 4. Ja. Nu ska vi ner till stugan. Mm. Fisk! Direkt. Nej, den är kvar. Jo, men det kändes som det. Ja. Vi kastar bara ut den här masken med bottenmetet och så ska jag ha igång mitt eget fiskespö och så bara, jag hann inte ens börja spela in. Jag såg bara lite så här. Jag såg bara att det började bli så här. Ja, vi har varit här i 30 sekunder. Inte ens tid. Nej. Nu har jag kastat ut ett bottenmete här. Och så ska Sebastian ta lilla metspöet. Och så försvann bottenmetet på det här andra. Jag vet inte, jag tror jag råkar skära av linan. Jag har glömt tången för att ta ut kroken på fisken. Så... Ja. Ja, det var dumt. Men jag ska fixa den så ska vi kasta ut den också. Det är några som ska ut med båt. Och min farmor är med här på stranden. Men hon vill inte vara med på film. Nej, han fick inget nu. Fick jag min första för ikväll? Ja. Ja. Sebastian ska fiska lite upp efter bäcken här, upp från sjön. Så ska vi se om det... Vi har sett att det hoppar fisk här. Så då ska vi se om du får någon fisk. Annars är det ju konstigt att det hoppar fisk. Jaha.
här är bra. Ja, prova ner i djuphålet där. Där. Ja. Ja, jag tror vi måste skynda oss. Ja, vi måste skynda oss. Farmor har fått en fisk. Jag fick farmor en fisk. Grattis. Visa upp den, Sebbe. Så jag har fastnat i här. Så där ser den ut. Ja. Ska du fiska här ändå, eller? Alla har ju fått fisk här ändå. Ja. Vad bökigt att fiska där inne i bäcken där. Jaha, hur fick du en till? Som dansar. Den där var fin. Ja, den där var stor. Det var bra storlek. Har vi städat ihop. Förutom Sebbe som inte vill gå härifrån. Och så ska vi gå upp till stugan. Han blir aldrig less. Nej. Var är vi? Det är campingplats. Det var här vi campade förut. Eller inte? Eller jo, jag tror vi har campat här en gång. Men det var länge sedan. Förra året. Mm. Det är i Tärnaby camping. Vi har slagit upp våra tält, ätit och så har det börjat regna här på utsidan. Imorgon ska vi till Norge. Men det blir en helt annan video av det. Så vi säger hej då här. Hej då! Hej då! Hej då!